Hej och välkomna till Sundhult. Vet ni vad? De kallar oss för klimathjältar här i Sundhult nu mer. Och alldeles strax ska du få veta hur det kommer sig. Vad kan ni tänka er? Jag och Hanna har blivit nominerade till årets klimathjältar. Det är ett pris som elbolaget Bixia delar ut ur sin miljöfond varje år. Och nu är vi här i Sundhult ett av 6 projekt eller initiativ i hela Sverige som har chans att vinna 100 000 kronor. Vi får se hur det går. Egentligen spelar det oss inte något större roll, för att gå till final och bli kallad klimathjälte, det är ju himla trevligt och roligt. Och vi gör ju så gott vi kan här i Sundhult. Vi är absolut inte perfekta på något sätt och vi har mycket kvar att göra, men vi försöker anstränga oss att bli bättre och kanske framförallt att inspirera fler att förändra och försöka påverka det man själv kan göra. Och vi gör ju det genom vårt småskaliga regenerativa lantbruk där vi försöker att visa att det går att göra på annat sätt med livsmedelsproduktion, med småskaligt lantbruk och bo ute på landsbygden och bedriva verksamhet på ett annat sätt. Ja, det här är ett av de sätten som vi försöker vara klimatsmarta på. Vi producerar kött, naturbeteskött som kommer från våra Highland Cattle. Och våra Highland Cattle, när jag säger våra, då menar jag det samägda företag som vi har i bygden här ute vid Kärnebygd, Solskensfarmarna. Vi äger den här besättningen tillsammans och jobbar tillsammans med att sköta om dem. Och vi brukar marken på ett regenerativt sätt, vilket betyder att vi försöker få igång mikrolivet nere i marken helt enkelt, genom att låta dem beta på ett speciellt sätt. Och då får vi igång mikrolivet i marken. Vi vill ha gräsrötter som når djupt, som kan ta upp vatten och binda ner kol i marken. Eller egentligen så binder vi inte ner kolet i marken, utan vi tar ner kol ifrån luften ner i marken för att kunna använda det i fotosyntesen, så att det kan få mer växtkraft, att vi kan få mer gräs, mer bete till våra fina Highland Cattle. Djur som går ute året om och bara äter gräs får inget kraftfoder. På vintern så får de ensilage eller hö som vi försöker ta i närområdet. Och vi vill ju då se till att de markerna de går på, där vi tar gräset, att vi försöker störa marken så lite som möjligt och låter det ekologiska systemet vara det som driver tillväxten på gräset och så. Och det gör vi genom då regenerativt lantbruk och adaptivt rotationsbete, så att vi betar med djuren på ett speciellt sätt där. Det är ett av de sätten som vi försöker vara klimatsmarta på här i Sundhult. Det här tycker jag är ett sätt att vara klimatsmart. Jag är på väg och ska plocka våra grönbetesägg från hönsen som går ute och betar i hagarna. Och det gör jag genom att använda en cykelkärra istället för att köra med någon maskin med förbränningsmotor. Så använder jag mina fötter och helt enkelt går med cykelkärran till betet där hönsen finns. Det tar lite längre tid, jag får motion. Och då känner jag mig som en klimathjälte. Ja, här är ett exempel på små fållor där våra Highland Cattle har gått tidigare. Och de små fållorna, de gör att de äter en tredjedel. De trampar ner ungefär en tredjedel. Och det de trampar ner då, det blir som dött gräs som sedan blir näring till mikrolivet i marken. Och så är det en tredjedel som står kvar och kan fröja av sig och hålla igång den biologiska mångfalden även över ytan. Här är också ett sätt som vi försöker vara klimat
hjältar på. Genom att låta hönsen bearbeta marken, ta väck mossa, låta gräset komma fram så våra Highland Cattle i solskinsfarmarna kan få bra bete. De krafsar i bort mossan och krafsar fram gräsfrön som kan ta sig. Samtidigt så får vi ägg som en del av dessa hönsen som vi kan sälja som grönbetesägg, som är riktigt fina ägg med en knallgul gula och bra näringsvärde i. Eftersom de äter ju maskar, de äter gräset och de äter insekter och allt möjligt här när de får gå runt på markerna fritt. Och så bor de här inne i äggmobilen, där de har reden och kan krypa in och lägga sina ägg här inne. Så här under luckan så har vi dagens skörd av fina grönbetesägg. Hönsen bor i sin äggmobil som åker runt på våra marker. Så istället för att plöja och jordbearbeta så använder vi hönsen som ett redskap. Och det är ju ett jättebra redskap, för det är ju naturen själv som vi använder. Och på så sätt stimulerar och får igång växtligheten här i våra hagar runt Sundhult. Det är ju oerhört hedrande att vara nominerad som en klimathjälte, det måste jag säga. Och som sagt, ja, vi gör så gott vi kan. Bixia, som utser årets klimathjältar, är ju ett elbolag. Och för att kunna göra ett bra urval så har de tagit hjälp av en professor, en klimatforskare från Linköpings universitet och en legitimerad psykolog från klimatpsykologerna. Att få en förändring handlar ju mycket om en inställning. Och det är just det vi vill få till med den här YouTube-kanalen som vi har i Sundhult. Vi vill berätta om saker du kan göra. Vi berättar om hur det är att köra elbil. Du får slita av det är mer än det. Vi vill berätta om solceller. Fick vi lite mer sol så då behåller vi igång eller laddningen på 4,0 kilowatt där. Fast vi får skaffa lite el från nätet här. Och där gick solcellerna ner till 6,9 kilowatt. Och vi stänger av elbilsladdningen så att vi kan använda grön el till vår gård. Till förbrukningen i husen och på gården här istället. Vi vill berätta om regenerativt lantbruk. Där man använder naturen och de ekologiska processerna som en drivkraft, fotosyntesen. Att arbeta med kolet som vi tar från atmosfären ner i marken för att använda som bränsle till mikrolivet och för fotosyntesen där. Och på så sätt få en matproduktion som är klimatsmart. Vi känner oss inte bara som klimathjältar, vi känner oss som hjältar för entreprenörskap. Att försöka få en omställning där vi alla har mer fokus kring klimat- och miljöfrågor, det är det vi gör. Och det är ju därför vi bedriver ett småskaligt lantbruk med regenerativa metoder. Och det är därför vi berättar om det på den här YouTube-kanalen, för att fler ska bli inspirerade och kunna göra samma sak. Skulle vi vinna det här priset så vill vi fortsätta med det, eller rättare sagt utveckla och bli ännu bättre på det. Kunna ta emot fler studiebesök här i Sundhult och visa och berätta hur man kan göra det här på fler ställen. Vi har ju en vision om att det vore väldigt härligt om det poppar upp en massa sådana här små företag runt om i hela Sverige, där många kunde köpa bra mat lokalt, nästan hos sin granne. Det är inte alla som vill
gå upp och flytta äggmobil, sköta om djur på vintern när det regnar och är gråkallt, skörda grönsaker eller sådant. Men man vill kanske köpa de livsmedel som är producerade på ett sätt som gör att de som producerar det tjänar pengar och att de som gör det försöker anstränga sig att göra det på ett klimatsmart sätt. Så det är ju någonting vi vill inspirera och utveckla att fler ska göra. Ja, nu är jag tillbaka med äggen i den fossilfria transporten här igen. Och ja, att bli nominerad till klimathjälte, bara det är ju fantastiskt fint. Och du som vill ge oss lite hejarop och tillrop, skriv gärna i kommentarerna så att vi ser att det finns sådana som inspireras av vad vi släpper ut här på YouTube. Prenumerera gärna och sätt en tumme upp så att vi vet att det har betydelse att vi släpper de här filmerna. Och efter sommaren så får vi se vilken utav de här 6 initiativen det är som tar hem utmärkelsen årets klimathjältar. Till dess så säger jag hej hej från Sundhult.